Mitt namn är Björn Blixt och idag så ska vi gå igenom våran DX220V som är våran tippvagn till ATV med plant flak. Denna vagn har en spridarläm bak. Spridarlämmen öppnas enkelt med gångjärnen och ställs till sin önskade spridarmängd med kättingarna. Sidolämmarna på denna vagn är fällbara samt går även att plocka av. Genom att fälla sidolämmarna samt plocka bort baklämmen så får du en helt plan vagn. Detta gör att vagnen går alldeles utmärkt att använda som en stabil arbetsbänk om du till exempel ska göra ett jobb ute i skogen. Denna vagn är utrustad med standardhjul. Större hjul finns som tillval. Standard är den vattenfast plywoodskiva som flakbotten som är 13 mm. Det går även att lägga till en slitplåt som läggs uppe på skivan för ökad slitstyrka. Tippen på vagnen är elhydraulisk, det vill säga att det sitter en 12 volt elhydraulisk pump placerad under vagnen. Denna drivs i standard och fyrhjulingens batteri, men det finns även en egen enhet som man kan placera under vagnen med batteri och styrenhet. Då blir tippen radiostyrd.